Jag vet inte vad jag ska göra, Manfred är fortfarande sjuk. Och det är liksom, jag saknar honom. Jag saknar honom så kolossalt så ni förstår inte. Och då var det över. Välkomna till en rullande talkshow. Jag lovade i förra avsnittet att hitta en Manfred-imitatör. Det finns inga sådana, vet jag. Men någon som jag vet finns är då min gode vän Daniel Norberg! Välkommen in i bilden, det kommer en bil bakom oss här. Herregud. Vilket innehåll, va? Ja, du är då dagens Manfred-imitatör. Just det. Hur är han? Bla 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 bla. Det är ganska bra så. Vart ska vi? Just det. Vi ska åka till mitt kontor. Till ditt kontor? Höger. Det är ingen taxi där, Daniel. Vet du vad jag hade? Jag hade 187 taxiresor i förra året. Från maj till december. 187? Ja. Men är det så många dagar på ett år? Nej, från maj till december? Jag tror, ja, det var nog mest två per dag. Eller liksom en eller två per dag. Det är ju helt sinnessjukt. Det är väldigt mycket pengar. Det kanske var, vad kan det vara? 30-40 tusen kanske. Alltså, jag skulle aldrig kunna göra det du gör nu. Eller jag har körkort, men jag tycker det är läskigt att köra runt så här. Det man kör på och så hoppar man så man inte krockar bara. Det är ju ingen som någonsin har fått suttit i framsätet. Nej. Det är ju jättehäftigt. Alltså, jag undrar hur han mår nu liksom. När han är ersatt så snabbt. Ja. Det tog ju vadå? 30 minuter. Nej, men jag känner inte Manfred jätteväl. Varför då då? Nej, men alltså, jag känner här lite grann. Men jag menar att jag vet en sak. Så, ja. Och det är ett bevis på att man är en riktig kompis. Man har sett på Facebook att han fyller år idag. Ja, han fyller ju år idag. Ja. Det är så jävla sorgligt. Att han fyller år? Nej, men att han ligger sjuk på sin födelsedag. Ja, och hans bästa vän ersätter honom med den nya polaren från det nya tv-programmet. Ja. Vi åker till mitt kontor. Vi hämtar en gitarr. Okay. Och så sjunger vi för honom. På avstånd. Det är ju jättebra. Det är ju jättefint. Jag kommer om... Eller ska du följa med? Nej. Nej, jag sitter ju kvar då. Det tar 40 sekunder. 40 sekunder. Klara, färdiga, kör. Va? Viktigast av allt. Har du dragspel? Jajamän. Det är riktigt fösa. Han fyller väl 75. Äger du på riktigt ett dragspel? Jajamän. Jag trodde det var så här, någon sketchgrej du hade rekvisita för. Nej, det här är perfekt. Saknar du YouTube? Ja, det gör jag faktiskt. Det är lite kul här, man bestämmer ju helt själv. När vi jobbar som mest med YouTube, det vill säga 2015, 16, 17 typ. Ja. För då gjorde vi extremt mycket och vi gjorde aldrig så här bara upp med kameran och kör lite. Utan det var ju stora produktioner, i alla fall i YouTube-mått mätt då. Men vadå, Melloparodierna? Ja, men, hur stora produktioner som helst? Ja, men typ och de här Vem är bäst och sen om ni kommer ihåg dem. Ja, ja, ja. Åh, Lucian, den sjöng jag på igår. Aha. Igår den. Ja, det var något sånt där. Men det var något sånt där, det måste du väl ändå komma ihåg. Jo, men det var appar. Appar. Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg nu. Det var så mycket då, jag har ju bränt så här. Men vad, så här, spontant bara, vad vet du om Manfred? Vem är Manfred för dig? Åh, oh, Jesus. Var det på oss? Nej, det var inte oss. Jag är en cigörar ju. Ja, nej men alltså, för det första vet jag inte ens hur mycket han fyller. Han fyller år idag. Vad tror du han fyller? Fyller han 21? Nej men gud, vänta. Vänta, jag måste tänka själv. Fuck. Nej men herregud, nu skäms jag. Vad är jag först och främst? Man får reda på vad man för det är. Daniels. Det handlar om kunskap. Vad ja, jag kan lite Manfred-kunskap. Ja. Lite trivia bara. Manfred-kunskap. Det är det så dåligt. Vi börjar jätteenkelt. Ja. Vart är Manfred ifrån? Han är från... Jag vill ha gata. Ja, exakt. Han är från Värmland. Men han är korrekt. Från, jag tror att du är från Sunne, va? Jag tror inte att han är det. Jag tror att han kanske är från Karlskoga. Nej. Alltså du är inte dum. Alltså, jag är ju från Sunne, det stämmer ju. Karlstad. Ja, men det är bra, det är väldigt nära Forshaga. Ah, det är väldigt nära. Det har jag hört. Okay. Ja, men du får faktiskt poäng för det. Ja, men det är bra. Det får du faktiskt. Thank you. Det duger. Vilket år började man med YouTube? Jaha. Ibland får man ju sådana dagar, man går in och snokar på YouTube och ser... Nej, jag har aldrig haft sådana dagar. Okej, det var jag. Mm. Han är säkert bara 8 år eller någonting. 8 år? Kan han vara det? Nej. Men hur gammal är när man är 8? Eller 8? Nej, inte 8 år. Men det menar det med han till... Jag började min kanal när jag var 16. Vilket år började du? 2006. Så jag ska tänka mig att Manfred la upp sitt första klipp år 2011. Jag kan nästan ge dig poäng för den, för jag tror att han la upp redan 2011, men den tidigaste som ligger uppe är från 2012. Ah. Så du får faktiskt ett halvt poäng i alla fall. Halvt poäng. Halvt poäng får det du. Det duger. Hur ser Manfreds och mina morgonrutiner ut? Ah.
Har ni samma morgonrutin? Ja, men vi sitter ju ihop. Ja, alltså men... vi delar ju kontor, vi delar bil, vi delar liv. Nej, men ni vaknar upp. I separata lägenheter. I separata lägenheter. Ni äter ju ingen frukost, utan det är bara liksom i min kaffe. Det är chockstart. Chockstart, ja exakt. Vaknar upp exakt som att ni har legat under vatten hela natten. Och sen tar ni bara snabb kaffe så, whopp, och era tjejer säger bara, ja, okay. Ja, men, ja, exakt. Ni springer ut, rusar. Ni åker... Vilka vidriga människor du målar upp. Nej, men ni är bara stressade. Ni vaknar lite för sent. Men vi försover oss ofta. Ja, det är en poäng. Ja, det är en poäng. Du ser. Ja, men Manfred tar faktiskt en voj. Ja. Det... Väldigt ofta i alla fall. Ja, det kunde jag faktiskt tänkt mig. Nej, men sen så... Det är väl en morgonrutin egentligen. Sen kommer ni dit och sen liksom framåt 12, då går ni och... ni har inte mer matlåda, utan då går ni ut och äter på Indien, precis runt hörnet. Det stämmer. Ja, men jag tycker att det är dags för lite drive-in här, ja. Faktiskt. Du gjorde en bra maxon för länge sedan, va? Eller hur? Ja, som Hydra totalsåga i en video. Va? Ja. Nej, vad roligt. Och jag kan titta på den och säga att det var inte det bästa jag gjort heller. Det var väldigt tidigt i min karriär, det var 2014 då. Men hur gick låten då? Nom, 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 nom. Ska vi köra den för? Nej! Den, ja, exakt. Ska vi? Tjenare, jag är tillbaka! 8 år senare! Eller vad det är. Vad ska du ha? Vad ska du ha? Ska du ha? Ja. Fråga inte innan. Hej! Jag skulle ha en liten hamburgare. 9 hamburgare. Nej, en. En liten. Vem kör fram och sen frågar vad man ska ha? Det är så jäkla jobbigt. Du kunde fråga 10 sekunder innan, så vi har tänkt lite. Sådär. Men ska vi inte köpa någonting till Manfred då? Fan! Det är han som fyller år. Ja, men jag ska hitta någon födelsedagspresent till honom. Han vet hur då. Det ska jag göra. Vad tror han vill ha då? Tankar på tanken. Alltså, varför hette Manfred innan han blev man? Eller han var ju under 18 en gång i tiden. Och då hette han också Manfred. Varför hette han då inte Barnfred? Hela hans spann då. När han föddes, då är det liksom nyfödd Fred. Och sen liksom lite ung Fred. Barnfred. Fram till 13, då är det tonårsfred. Det här blev ju en bra present. Wow! Va? Det här kommer ju bli glad. Ja! Vad bra! Det där var ju mycket bättre än det jag tänkte. Vad tänkte du? Nej, jag tänkte så här... kondomer. Nej, jag ska... Hur ska den här låten gå till Manfred? Ska vi liksom... Just det! Manfred, Manfred, Manfred hyller och... Ja, men det... Det finns ju redan en födelsedagslåt. Du kan på riktigt spela den där alltså. Ja, ja. Men vänta, nu vill jag höra lite grej. Okej. Det är så bra. Det är så fantastiskt. Jag känner dock varje gång du drar ut den så svänger vi lite för att jag... Jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst. Manfred har corona och får inte gå ut. Han får du presenten. Han har inga vänner. Så kan man sjunga hem att han är utkonkurrerad. Ja, just det. Utkonkurrerad från din podd. Från din egna kanal. Från egna kanal. Så då kör man först Jomma och Leva-versen. Ja. Och sen kör man dissen. Utkonkurrerad från din egen kanal. Nej, men du har ju gjort musik i alla år, jag menar med Mumbo och YouTube. Du ska göra riktig musik nu, tänkte jag säga. Ja, men jag skulle vilja prova att bli en hitmaker. Alltså vadå? Göra skriva musik hits. Till? Men går det att göra alla till en hit? Alltså typ Manfreds karriär, går den att rädda? Nej, den går inte att rädda. Men alltså... Alltså hans, vad tyckte du om hans musik? Just det, vad tycker han själv om den låten? Vilket jävla svar. Nej, men... Vilket jävla svar. Nej, men... Vad tycker du själv? Nej, men alltså, jag älskar ju den, alltså älskar, jag älskar all musik. Men jag kan... Nej, men nu ljög du. Nej, du tycker inte om all musik? Ja, men nästan all musik. Men du vill alltså göra musik till andra, du vill musikprodda eller vill göra själv? Ja, men skriva låtar vore coolt. Fan vad coolt. Every time I'm getting laid, eller hur? Nej, every time, ja nästan. Men om vi bara ställer oss utanför, kastar lite sten på rutan. Ja. Och så kör vi då. Då kör vi Ja må han leva och sen kör vi utkonkurrerad. Nej, skit i den. Eller ska vi köra? Är det klart vi ska göra den? Utkonkurrerad. Ingen vill ha. Det här kommer inte vara bra födelsedag. Men du ska väl lägga chili cheese. Det där är ju bra. Ska du trycka ner lite grann så att det kommer inte gå i. Nej.
Mumbo Jumbo på fredagar. Ja. Där är jag med. Jag har fått äran att vara med i Donalds program. Kolla på det programmet och följ mig i alla möjliga sammanhang. Följ Manfred också för den delen. Han behöver. Han behöver det. Hur stora stenar kan man kasta? Nej, inte för stora nu. Jag är nervös. Hoppas här är rätt fönster. Ja, det hoppas jag. Är det här för stor, va? Kasta fönstret! Oh! God morgon! Hej! Jag må ha leva ut i hundrade år. Jag visst ska ha leva ut i hundrade år. Wow! Grattis på förut. Vi har en present till dig här också. Du, hur mår? Mår du jättedåligt eller? Ja, vad jobbigt. Men... Dan, vi har en fortsättning också. Han ser så ledsen ut. Nej, jag blir jätteglad. Åh! Utkonkurrerad från din egen kanal. För nu tar jag över, för ingen behöver en sjukling som ändå inte... Vad var det? Gör någonting bra!